och välkomna. I år, 2018, så har jag en grej jag tänkte visa. Jag är på bett. Varje år så filmar vi och gör grejer, men i år så ska jag dela med mig av en liten passion jag har, och det är iPad-skåp. Här uppe, en bit upp, så är det ganska mycket sköna grejer. Framförallt har jag sett några riktigt härliga iPad-skåp. Här har vi en liten skön historia som vi ser här nere. En resväska som man kan släppa med sig. Den är robust, riktigt fina bärantag, går att rulla, fixa tyngden. Vilken härlig liten grej, va? Kolla här, iPad-skåp. Här har vi mängder av olika läckerheter. Väggbaserade gruppskåp, rullbara hårdskåp. En riktigt skön produkt som också går att använda som bänk. Man kan göra annat med skåpet. Lite nättare produkt för halvklass eller grupp, kan man säga. Vi går in åt det här hållet. En riktig deluxe-produkt. Det här är ett iPad-skåp. Eleven får egen tillgång. RFID-tagg. Det är såklart en lite mera kostsam produkt, men med ett iPad-skåp så kan man ju egentligen inte ha några gränser för hur mycket pengar man kan lägga ut för att få en riktigt, riktigt sexy produkt. Diplomat. Fattar ni vilket fräckt ord på ett iPad-skåp. Här har vi också touchskärm, nätt liten pjäs, inbyggd ventilation, väldigt viktigt. På det här hållet så har vi lite mer resvänliga saker. Den mellanstora väskan och den lilla väskan. Så ska man ut på en klassutflykt till exempel, fullt släpbar produkt. Rolls-Roycen av iPad-säkerhet. Den har ett hårdplåtsskal, det är borrsäkrat, löser de allra flesta iPad-problem man kan ha. Men här på bett så finns det också de som säljer begagnat. Och det är inte så dumt. Företaget här precis bredvid som har ett iPad-skåp på hjul som är ett skåp som någon annan har haft innan, helt enkelt. Lite billigare och ganska bra. Varför köpa nytt när man kan köpa begagnat? Vem behöver vara först alla gånger? Laddstation. Det är som ett iPad-skåp, nästan. Mobil laddenhet. iPad-korgen. Man kan ha flera stycken. Svassa iväg. Finns i olika färger. Man har en väldans massa iPad som man vill rulla omkring på i korridoren. Kanske man ska ha den här soptunneartade lösningen. Inbyggda fläktsystem, gummerade hjul, alla de här sexiga sakerna som man förväntar sig av ett riktigt bra mobilt iPad-skåp. Riktigt spännande skåp. 15 stycken, alltså halvklassskåp. Här gäller det att eleverna verkligen kommer ihåg koden. Annars, ingen iPad. Jag hittar något spännande. Titta här. Om man inför den här lite mer robusta, stora iPad-skåpkänslan, grovt släpa runt, bullrig, kullrig, stökiga förutsättningar, finns ju de lite nättare lösningarna med lite blankartat trä och så, va? Om man är lagd åt det hållet. Själv så har jag ju mina preferenser klara för mig. Kolla vilka läckerheter. Sen om man är liksom dragen åt det här hållet, att man vill ha liksom slick corporate-känsla på sina iPad-skåp, då skulle jag rekommendera det här svarta skåpet som är här borta. Den här typen av skåp, de är diskreta, läckra. Det är lite mer BMW och lite mindre Volvo, om man uttrycker sig på det sättet. Det är ganska skön metallkänsla. Oh, and you can open the end as well. No, he's having a laugh. No, I'm not. I'm genuinely interested in lockers. We're doing a movie about only lockers on Bet Show. Okay. Yeah, because there's so many of them.